اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. Sevgili dostlar, iftar programımıza tekrar hoş geldiniz. İsveç Parlamentosu milletvekili olarak bu iftar bizim 8. yıl arka arkaya bu mübarek ayı beraber kutlama fırsatı verdiği için Cenab-ı Hak'tan şükrediyorum Cenab-ı Hakk'a ve sizlerle beraber bu sofrayı paylaşmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Allah sizden razı olsun. Ayağınıza sağlık. You're most welcome to the Swedish Parliament for the 8th year in a row. It's a beautiful sermon that we are doing it together with friends and brothers and sisters, and it's a great pleasure to have you here. As a member of this Parliament and the leader of the group, Green Group in the Swedish Parliament, it was the first time I did this together with my brother Jamal, 2006, and this is the 8th year we are doing it together. Inshallah, this will continue even in the future. Jag vill än en gång tacka så mycket för alla som har kommit hit och det är en stor ära för mig att hälsa er välkomna. Jag kommer att överlämna nu mikrofonen till min bror Jamal som vi tillsammans har haft glädjen att både göra hajj och också göra den här fantastiska iftarmiddagarna här i Sveriges riksdag. Det här är 8:e året i rad och vi är i Nubiska rummet och det ska bli en väldigt, väldigt spännande och inshallah glädjefull kväll.